Tjena, det har varit att vara till en Flumlox 2 video med Fredde i vårt team. Och så kör vi mot, nu går det knappt att se för att den där lobbyn är med. Det är Mogel och Doc Unis. Så, är vi redo? Jag tror det. Skulle jag bara din inställning här. Så. Ja, okej. Jag tror vi är redo. Så, eller vänta, vänta. Taktik. De är redan, har redan spammat chatten. Ja, de är redo. Okej. Okej, nu ska vi se. Hur man förbereder sig för en match. Spammar chatten. Nu ska vi se. Ska jag ta lån eller ska du ta lån? Jag, du kan ta lån. Jag brukar aldrig göra det. Bara du gräver rakt ner och sätter... Men du menar väl att du alltid brukar göra det? Ja, jag säger att jag brukar aldrig göra det. Ja. Ja, men jag brukar alltid göra det. Sen kan du väl sätta... Vad heter det? Ladders och ta dig upp så. Okej. Okay. Stå bara still så att du råkar ramla ner nu. Jag tror att det bara gjorde det första matchen jag körde på den. Ja, jag tror att Ludko gjorde det också. Ja, jag tar och fixar mat då. Jag tror jag hugger mig upp för att fixa block, men sen kan du, sen får du kasta ner. Ja, jag har allting. Du får kasta ner såna här, vad heter de? Ladders, sen när jag gör det på andra. Jag har det. Ja, nu får vi tillgång till... Ska jag slänga dem nu? Nej, alltså nästa. Fortsätt bara bygg, tror jag. Så skjuter jag ner dem så fort jag kommer upp. Oh yeah, Jonas ute. När jag kommer rakt upp borde jag komma fram. Jag tar och börjar bygga upp lite grann direkt. Okej, nu gör det. När jag kommer upp nu så borde jag komma till veten. Japp. Okej, har du, vad har du på dig? Jag hade bara 8 block på mig. Okej, men... vad ska jag säga? Jag kan ta lite... Ladders själv, jag behöver ungefär kanske 10 stycken. Om jag får gissa. Jag tog alla. Du kan kasta alla, jag kan ta dem. Nej. Jag slänger ut dem här uppe. Okay. Akta, de skjuter. Jag ska bara hugga de här så ska skjut på dem, skjut på dem. Jag ska, vänta, sorry. Men jag ska bara fixa de här blocken. Vi borde inte behöva mer än... Fail, nej. Misplace a block like a pro igen. Så, vänta, jag ska... De hade kunnat fått ner mig lätt som helst där. Oj. Hjälp. Så, det behövdes bara 10 stycken. Själv bara. Akta dig nu. Du borde, kanske borde kolla upp när de skjuter inte. Okej, okay, men man måste skjuta ner dem nu. Vi går med! Kom igen. Okej, okay, jag placerar alla woolblock förutom ett, för det råkar sätta på sidan. Mogge, kom igen sån över nu. Nu ska jag bara... Jag vet att det här kanske inte är värt så mycket, men... Kör bara på. Jag är typ över snart. Du, vi måste göra en chest som vi kan gömma med diamond gear färdig. För vet du hur farligt det är om man inte har det? Då blir det kört. Då kan man bara dra till sin bas och få nya grejer igen. Hade inte det varit bra att ha? Du menar typ en backup kista? Ja, precis. Ja. Som om det blir kris, att, som i förra videon gjorde när jag körde, då gick det inte så bra. Har du dört eller? Ja, just det. Oj. Ja, nu fick jag, det höll jag på att sjunga på en låt, så det vill jag inte göra. Kom igen. Men Jonathan! Fusk! Nu ska jag sjunga. Okej, nu ska vi ut med en låtgod här. Jag är över. Nu ska jag. Jag är över. Ja, bra. Det där var med meningen bara som ett. Bra. Tar du med dig typ? Ta med mig allting. Inte bows. Det glömmer jag bort. Ta med dig en bow och en stack pilar. Ja, då har jag. Lite mer pilar, för jag brukar alltid run out of pilar. Run out of pilar. Jag ska gå diagonalt, så ramla inte ner nu. Ramla inte ner. Jag såg att jag gjorde det där på typ... NEJ! Vad gjorde du där? Nej! Albert. Ja, jag förspilade det så.
Vad har du ätit idag? Åh, oh, då tappar vi all sten och all mat. Du är arg på det. Skit! Men vi har tappat stenen förut, vi kan bara gå till timan. Jag vet, men... Skit! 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 Fast vi måste göra en yxa, helvete. Åh, oh, det här är ditt fel, Albert. Förlåt. Finns det inte sten i typ den där första blocket? Ja, alltså... Normalt finns det, så finns ingen sten i workbench-blocket? Nej. Man kan inte hugga iron-block med... Thank you, mapmakers! Åh, nu måste jag fixa mer sån här vete-skit också. Så här vete... Åh, oh, just det, tappar all vete. Och massa blocks. Nej, sorry. Men, varför hugger jag alltid snett för? Hate my life. Alltid när jag gräver ner samma kistan, jag gräver typ ett block åt sidan där de är. Ja, det är bara bra, du får bara block. Nej! Jo, det får jag visst, jag får visst block. Hit! Hit! Alltså! Åh, varför höll jag höll, av någon anledning höll jag in höger knappen på automusen. Varför gör man så dumt? Varför, Albert? Jag måste så jävla besviken, vet du? Men skit! Nu ska jag ha en jag mågar. Åh nej! Oj nej! Jag är så nära alltid. Nu ska jag kommer ju typ snart att runna ut av fod. Jag börjar seriöst direkt att bygga över hit bort till sten. Jag gör det. Jag gör det. Men det är så fort vi fått... Alltså, det behöver bara komma över hit med en träpickaxe, så kan man fixa allting där. Ja, jag glömde en träpickaxe. jag hjälper dig nu. Men... Sköter ner dig? Nej. Nej, shit! Ta Jonis! Ta Jonis! Har du pilbåge? Ja, jag har pilbåge. Ta Jonis, skynda dig! Ja, jag ska. Oh, shit. Det är guldläge, Albert. Jag vet, men... Ja, oh, Lundkull är smart, står i sitt lilla hål där. Shit, vad dåligt aim de har. Och se pilar kommer... Nej, fan. Helvete. Okej, okay, nej, man var inte såhär. Jag förlorade tre block och jag hade typ ändå snart dött av hunger. Ut med Jonis! Men du ska göra det. Yes! Helvete, vad dåligt det går. Mhm. Och kom ihåg nu att de är tre men och vi är seriöst, bara två. Men seriöst, det var bara drygt. Kom ihåg att vi är två och de är tre nu, Fredde. Glöm inte. Ändå. Det är orättvist, Albert. Du accepterade det här. Vänta, hallå. Den här gröna färgen på namnet, det är ju mörkare än vad det är på SMP-servern. Jag vet. Varför? Det var aldrig. Varför inte? Varför inte? Okej. Okay. Men har du trä? Har du några block? Jag har alla block på mig. Ge mig blocken! Jag ska bara ut med Jonis. Men, aj! Nej, jag kunde haft ut Jonis här. Just don't die. Var det allt du hade? Albert. Kom igen. Kom igen. Kom in. Vad är kom in för något? Jag fattar inte. Alltså, ska jag dra det dåliga skämtet? Nej, det ska inte. Det är så dåligt. Typ som... hur en dykare löser ett... Nej, vad gick det nu igen? Varför? Varför, Fredde? Vad hände? Vad hände? Vad hände? Vi kommer ju få stor pisk av småungarna. Jag vet att Mogge var med i laget, jag bara skojar. Du måste över lite och fixa. Men vi har ju inget trä. Jag har trä. Börja. Ge mig det. Jag ska ut. Ge mig träet. Alltså, Jon står där bara för att distrahera. Men jag ska bygga. Men bygg då. Jag ska bygga. Du gick ut med pilbågen, va? Ja. Vi måste fixa nya pilar innan min pilbåge tar slut. Det är slut.
De är typ redan fan diarma snart. Helvete. Har du fortfarande en trä? Okej, okay, ska skjuta ner många. Har du fortfarande en trä? Nej, jag en. Va? Mm. Jag byggde ju... Jag är så jävla besviken. Här har du en workbench. Ja. Jag måste bara fixa trä också. Går vi en ut med många? Fan, de är ju snart över till pilen också. De är tre stycken, det är inte vi, Fredde. Fy, Fredde. Alltså, du vet att jag över, va? Ja, jag satte ut en workbench bakom dig. Varför sitter två workbenches här för? Vad? Sitter workbenches överallt, Albert. Jag blir tokig. Jag har gjort en träpickax. Mm. Jag ska göra en träax. Det här går ju skitbra så. Ja, vi har inte förlorat den. Nej. Mm. Ja. Nu ska skjuta ner dem allihop. Nej, jag har slut på pilar. Fick fail. Okej, nu är vi på G. Nu är vi på G. Kul. Det finns ju iron där, så det är bra. Nu åkte den en icke-trimmad moppe utanför mig. Verkligen, no trim på den. Så Ludde kommer logga in på sidan, han skrev en grej till mig på. För sent ska jag säga till honom. Han ville vara med på Flumbox förut, men... Vad med synd då? För sent. Fast skulle han vara ganska nice att vara 3 mot 3. Ja, det är sant. Vi kanske får en skön mitt till match. Okej. Okay. Just det, en stangent borde funka igen. Det ville inte funka förut, sa han. Ja, det visste inte jag. Okej, nu har jag tillräckligt mitt trä för att bygga över till... Nej! Shit! Shit. Menar du verkligen shit eller? Nej, jag hade bara inte byggt texture pack på. Okej, jag börjar göra lite arsmar. Kom igen. Almost over. Vänta, vad gör du? Jag var rädd att jag skulle ramla ut i världen. Nej! Kom igen! Kolla när jag var uppe och kom över. Nej, han går och... Nej, fusk alltså. Vad? Aha, fusk. Dum. Dum bugge. Vove. Okej, jag gör 2 set med allting då. Ja, du är en diamond. Ja. Jag försöker liksom vara produktiv här. Mogge har säkert typ någon AP. Shit bow. Alltså. Han har säkert... Vad heter han? Punchbowen. Ja, det har han. Märkte det precis. Okej, okay, kom över hit. Jag har asmycket... Jag fixar pilar och det. Jag har asmycket armor alltså. Jag kan inte springa över men här, då kommer jag typ wipea. Ja, kolla när han inte kommer eller skjuter då. Eller när inte någon tittar på det. Oh shit, jag vågar inte springa om med så mycket grejer alltså. Kanske händer någon som det som händer mig. Ska jag köra YOLO? Nej. Nu då? Okej, visst. Ska jag? Jag gör det. Bra, kör hårt. Jag vill säga till någon skjuter. Shit! Yes! Det där kändes riktigt skönt. Oh shit, han kommer ju träffa mig. Åh, nej. Vänta, vart är du? Ja, det där. Jag slänger ner saker i hålet då. Hur var det man gjorde det där? Vadå?
man, på något sätt trycker man så man får över alla typ sådär. Jaha, man dubbelklickar. Okej. Man trycker in shift och dubbelklickar helt enkelt. Men det funkar inte med sån här bows. Eller sån här grejer. Så. Nu börjar vi komma igång. Mhm. Jag har pilar i ena lådan och... Jo, men så fint då. Mhm. Nu bygger de säkert över oss, sig till oss. Men skulle du fixa mer diamonds till... alltså de... Tänk er, de kan vara lika snabba som oss. Så har de en till som står och skjuter också. Hey, fick du svärd? Ja. Jag lägger allt annat här i skjortan. Nej! Jag la alla diamantsaker här i kistan. Ja, hur mycket mer? Har du fler diamonds? Japp. Hur många? Jag vet inte, jag har aldrig med kistan. Men det var väl typ runt lite mer än en stack. Ja, bra. Men då kan vi göra såhär backup-låda. Ja. Jag tar allt där och fixar en backup-låda. Vi kan ask for diamonds, men lite diamonds också. Vi har inte så mycket ordentligt skydd här. Nej, vet. Vi behöver inte mer bröd, men jag orkar inte gå och hämta. Vi får använda golden apples. Hur fan tänkte jag nu? Okej, var ska jag lägga den här kisten då? Kan jag fixa en diamond axe? Hade du tagit bows hit? Mm. Vart tog mitt svärd vägen? Okej, du, mitt tips har alltid en diamond pickaxe på dig. Jag har det. Bra. Vart är mitt svärd? Kanske jag har det. Albert. Okej, var ska vi lägga den här grejen nu? Var ska vi lägga vad? Aha! Vänta, vi gräver ut allt här. Vänta, jag gräver ner allt här. Mm, men gör som en liten weird gång. Och sen så längs... Okej, det räcker nu. Det räcker! Vänta! Nej! Så. Säker på det. Sen så lägger vi den där. Sen så lägger vi in allting. Så där. Och sen så blockar vi för den här. Så. Undrar vad de gör. De håller inte på att bygga över eller någonting. Säker. Ja. Kolla alla ställen man kan bygga sig över. För i så fall är jag blind. Okej. Okej. Och så börjar de exakt nu när jag säger det. Skjut ner dem. Och ingen böv. Jag har. Ta på tre. Jag ska, men jag har inte. De är nästan över! Yes! Med armor och allting. Åh, oh, klart. Ska jag ta, nej jag ska ta power, jag ska ta, vad heter de? Punchbowen. Jag använder aldrig den. Den är ju bra. Jag ska, är det okej om jag tar en power 1? Det är två och en punchbow. Jag har power 2 också, ja. Ta power 3 du. Jag tar punch. Nej, jag kör power 2. Okej. Jag kör så här, då har jag två stycken. Så jag har extra stack pilar. Så jag kan stå och switcha mellan dem. Okej, nu ska vi se, den där är punchbow. Jag ska nej, shit, vägen hit! Du måste ta sönder den. Ja, gör det. Men, du måste skydda så att de inte skjuter på mig. Jag träffade honom, han flög säkert iväg. Se till att de inte skjuter på mig nu. Mm, det tror jag inte de gör. Jag ska skjuta ut vem nu är som springer där. Åh! De skjuter mot mig. Nej, det är mot mig. Akta, nu skjuter någon mer. De träffar ändå nästan mig. Nej! Okej, vägen är helt borta. De skadar inte ens mig. Borde vi fixa sånt här? Akta! De skjuter mot dig. Jag vet. Det kan ändå vara ganska bra att ha sån här grej här borta.
Eller sån här plattform. Där är den sista personen. Det är Jonis. The last person. Alive. Åh, oh, Mogu är smart att stå där när jag punch, bro. The Punisher. Den bowen är awesome. The Punisher. Fast det är bara punch 1 på den här bowen som finns. Jag vet, men alltså i Breaking the Walls. Ah, det är sant. The Punisher, den är OP. Ah, nej, jag måste gå och stänga dörren. För nu. Kom, vänta. Vi förlorade. Gör det. Skoja. Hur ska vi möjligt kunna förlora under den där korta tiden? Eller försöker man väl? Oh shit, höll på det här. Men vi måste bygga, du, vi måste bygga oss över. De har ju redan börjat, så det bara fortsätter där. Ja. Men vi måste fixa skydd här så att de inte skjuter ut oss. Distrahera dem så mycket som det går. Mm. Oh my god, det blev... Det växer min hjärtattack som du brukar säga. Bra. Fortsätt så skjuter jag dem. Vi kan ju bara bygga typ en bred väg så här. Det är så kul att man skjuter. Ja, vi kan bara bygga en bred väg så här. Åh, han är där! Vart är han? Varför är han där? Vad gör han där? Du ska se. Han bygger med diamond block. Men, oh. Alltså, dagens ungdomar, man blir besviken. Det där var så jävla bra sånt. Oj. Undrar om det var med flit, eller om man verkligen var så klantig. Oh, vad dåligt det går. Jag skjuter med punchbowen, så jag slår. Så dåligt går. Men egentligen, tänk en dålig start, tror jag. Kolla nu. Börjar det gå bättre för oss. Nu ska jag ta punchbowen och skjuta ut honom. Oh, shit, vad jävlar. Det där var läskigt, Albert. Vet du hur äckligt det var? Alltså, de är inte en enda tanke att börja bygga över där bortifrån. Jo, men alltså, han var ju där nyss, men jag sköt ut. Jag dödade ju nyss. Ja, men alltså, där bortifrån. Workbench till workbench. Jaha, nej. För att vi är helt fokuserade där borta. Nej, du kan inte gå dit nu. Nej, vi kör här. Åh, nej, jag kunde skjuta ut honom där. Aha. De är elaka, Albert. De försöker döda mig. Och du, skjut ner hans, skjut ner Jonas nu. Skjut ner, du måste. Åh, det där trodde jag verkligen träffade, så jag gjorde det inte. Åh, no, han kom över. Jag vet. Nu fixar jag en armor och så. Kolla den här breda byggesvägen vi har byggt. Nu kan vi inte bli utskjutna i alla fall. Det är något som är säkert. Åh, nu kommer Ludd coolt. Du, gå till workbenchen nu. Gå till workbenchen. Ja. Ska jag bygga över därifrån? Mm. Jag distraherar dem här. Jag kan behöva alla tre här. Jag tar och hugger lite mer trä bara. Det kan behövas. Gör det. Akta, Ludd kanske ser det. Nej, jag tror inte det. Oh! Heart attack. Men det är bara det att... Okej, vi har tillräckligt mycket. Alltså, om jag bygger mig över så kommer jag också ha råd att bygga mig upp där sen. Mm. Jag måste faktiskt dra snart. Jag vill hinna göra det här innan. Oh shit! Nej, jag springer tillbaka! Va? Shit. Citera så att de inte ser mig nu, för det här är läskigt att springa på den här vägen. Ja, de kanske ser det. Ska jag bygga så här en sån här väg? Safe. Vänta om det behövs. Jag kör. Yes. Vi har ju ändå backup-låd. Yes. Albert, vi har ju ändå backup-låd. Ser jag att vi kommer att dö. Åh nej, det är två stycken på mig. Kom igen, kom igen, du kan... Kom igen! Yeah! Yes! Shit. Jag fick nej! Nej, du ser ju dem mot mig. What? De såg mig inte! Oh yes!
Såg de mig seriöst inte där eller tänker de bara gå och hämta tillbaks grejer? Jag är över, jag är över. Yes, kom! Ta döda dem från ditt håll också nu. Jag tar deras diamond-grejer. Oh shit, hur mycket diamond-grejer de har. Åh, massa mat. Vad är du där? Ja. Kan inte se mig. Ska man spila upp där? Oh. Så, just. Döda dem. Ja, jag dödar Jonas i alla fall. Shit, vad det är OP med hand ibland. Jag vet, bara för att man... Jag ska skjuta honom så fort den kommer så skjuter shit. Jag. Men jag håller upp, alltså jag har byggt särskilt som kan typ inte komma över här. Bra. Oh shit, det här är så jävla läskigt. Man tror att man ska liksom ramla ut hela tiden. Ja, jag kommer aldrig, alltså det här då. Yes! Kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, nu bygger jag mig över. Oh, yeah. Bygg Albert. Jag vet inte hur länge till jag kan hålla på så här. Snälla, du måste klara det. Alltså Ludde är ju så jävla, alltså alla av dem är så jävla dumma för de går inte över den färdiga vägen till vår sida. Okej, okay, shit. Kom igen. Ska vinna, 2v3, vi ska vinna. Shit, Mogge gick över till vår sida. Och Ludde håller på slut med. Nej! Oh shit. Jag vet inte om att Jonas kommer över till deras sida och Mogge kommer över till vår sida. Jag kan fixa det. Jag gör workbenchen så gör jag alla diamond block. Shit! Ludde är värst jävla häxan. No, Jonathan kom jag över. Oh shit, jag måste just äta och hila. Okej. Okay. Det här är det jag kan göra. Det här är det bästa jag kan göra. Shit, Jonas. Helvete, det här är så jävla svårt, Albert. Ja. Jag är strax klar. Okej, det kommer Lut, kolla över. Se vad till som inte skjuter så kommer jag upp nu. Alltså, jag kan inte riktigt se till det för det här. Shit. Nej, jag är en blandad gung upp. Träda även. Okej. Okay. Är du på väg upp? Oh shit. Kommer jag skydda? Du har väl fan, alltså, seriöst, du har väl diamantpickax nu? Ja. Jag har en massa diamonds och trä. Så jag skulle kunna gjort en diamantpickax som jag hade. Bra. Yes! Oh! 2v3. 2v3, nu ska jag skrida lite. Ja, tack för detta. Hejdå.